Åklagaren, varsågod. Ja, tackar. Du skulle väl kunna presentera dig själv först, vad du har för bakgrund och kunskaper i det här med narkotika. Ja, mitt namn har ni hört, Lennart Karlsson. Jag har jobbat som polis i 32 år, som narkotikapolis i ungefär 25 år. Jobbat på olika nivåer, på gatunivå, på regional nivå, på nationell nivå. Har internationella kontakter och erfarenheter. Och nu då tillbaka och jobbar framförallt idag på gatunivå. Ja, en lång erfarenhet och breda kunskaper i narkotika. Ja. Och i det här ärendet så har du också fått skriva en promemoria. Och vad jag förstår så har du också tagit del lite av de konversationer som har varit när du har skrivit din promemoria också. Det är korrekt. Det stämmer. Och det är lite andra termer som du har översatt också. Mm. Flex och abbi och liknande saker. Mm. Kan du berätta lite om de här termerna? Hur vet man att flex till exempel skulle då vara kokain och sådär? Ja, alltså det handlar ju om en så att säga ett vedertaget vokabulär. Sen finns det ju inte liksom någon exakt fastslagen ordlista. Så att det finns väl naturligtvis ett utrymme för att flex skulle kunna betyda någonting annat. Men i den här kontexten så framstår det för mig i alla fall som väldigt tydligt att det är narkotika som diskuteras och som man pratar om. Mm. Så att det är ju termer som är återkommande och vanliga, en del mer vanliga, andra kanske lite mer lokala eller regionala möjligen. Och det är ju som sagt var en del termer används i så att säga hela Sverige, medan andra är liksom lite mer lokalt förankrade och sådär. Och du tar ju upp det i din promemoria också, men till exempel att narkotika ska ha, man pratar om stämplar och sådär. Kan du beskriva lite vad som menas med stämpel? Ja, då är det ju så här, en stämpel, oftast så är ju större narkotikapartier både när det gäller cannabis och kokain är ju stämplade eller har någon form av logotyp. Och den där fyller ju flera syften så att säga. Det handlar ju dels om att tillverkaren, avsändaren vill så att säga brända, alltså marknadsföra eller marknadsmärka sin produkt för att man ska veta att ja, okej, det här, just det här partiet, just den här kokain eller det här cannabis kommer ifrån den här källan, och att det ska vara så att säga en kvalitetsstämpel för att man helt enkelt ska kunna skilja på vem eller varifrån det här kommer någonstans, och att man ska kunna efterfråga. Men det handlar också om en kontrollfunktion, att man pratar om ett visst preparat, ett kilo kokain eller 10 kilo cannabis, så ska man också kunna liksom, så att säga, dubbelkolla så att det verkligen är okej. Okay, här får du en bild på det som ska levereras, och när du får produkten framför dig så kan du se att det är samma narkotika. Så det fyller lite olika funktioner. Både i, och sen finns det också, ska jag säga, en aura eller mystik över det här, att det finns lite grann, att det ska vara ett visst speciellt märke, eller det finns, så att man generellt sett, och det här sker både på grossistnivå men även på gatunivå, att man så att säga diskuterar olika märkningar, olika typer av produkter, olika färger, olika former och så vidare och så vidare. Ja. Och stämpel, är det knutet till en viss tillverkare om man säger så, eller kan det vara samma tillverkare som har olika stämplar på produkterna då? Normalt sett så vill ju tillverkaren så att säga skydda sitt varumärke, men naturligtvis är det ju så att här finns det ju inte liksom någon, det finns ju ingen nämnd man kan gå till om det sker någon form av varumärkesintrång. Så att nej, det är naturligtvis så att alltså tillverkarna kan ha olika typer av varumärken också, och man kan utnyttja varandras varumärken och så vidare. Mm. Och det nämns ju lite olika fabrikat, eller vad man ska kalla det för, som du har säkert tagit del av i den här chatten också, eller de här chattarna som finns.
Den nämns EA7, Facebook, Fendi, Geting, Humlan, Tjuren, FR1. Är det något som, känner du igen det på något sätt? På ja, en del av de här märkena, EA till exempel, känner jag till. Andra känner jag inte till. Så att, men en hel del av dem är så att säga märkningar som jag har hört talas om och sett passera förbi i andra sammanhang. Ja. Yeah. Och den som du kände till där, EA, sa du? Mm. Ja. Vad är det för något du känner igen det ifrån? Ja, alltså det känner jag igen ifrån både diskussioner i så att säga bland kokain intressenter att Emporio Armani EA är liksom är bra grejer. Så att, ja. Har du någon aning om var den märkningen kommer ifrån? Man får de här namnen ifrån? Att... Nej, det kan jag inte ha någon uppfattning om. Varifrån exakt det härstammar och från vilken källa det är. Nej, det kan jag inte svara. Och du har ju läst, jag vet inte om du har tagit del av samtliga chattar i det som berörs eller om du har sett utdrag ur dem. Det är utdrag jag har tagit del av. Mm. Och vad har du för bild av om du säger, när du har, det som du har tagit del av, vad är din bild av det som skrivs och sägs? Nej, men att det handlar om narkotika och narkotikahandel och att det är diskussioner som är förväntade när det gäller det här. Att det är mycket diskuteras kring priser och kvalitet och procenthalter och så vidare. Och det var väl en sak egentligen som stack ut som jag hoppade till lite grann över. Och det var ju i något sammanhang där man pratar om att man ska se till att det går att koka. Se till att det går att koka det eller något i den stilen. Det som jag hoppade till över det är ju att när man pratar om kokain och begreppet koka så innebär det för mig att man ska återställa fribasen. Det vill säga att man blandar in vatten och bikarbonat i kokainhydrokloriden, vilket gör att lite slarvigt kan man säga framställer crack, alltså att man återställer fribasen så att det går att röka. Och det här kan inte jag kan ju bara spekulera. Och det vill jag notera att det här till rätten att det här är en spekulation från min sida. För att jag kan inte veta. Men när man pratar om att man ska koka något så finns det för mig egentligen bara två saker. Antingen så har man för avsikt att framställa fribas för att i förlängningen sälja det. Varför man nu skulle göra det. Det finns en annan variant också, det är att det finns ett förenklat sätt att göra ett fälttest på, alltså testa renheten på kokainet. Och då gör man så att då tar man en fixerad mängd kokain, man kokar det, tittar sen på differensen mellan kokainhydrokloridet och kokainbasen och får fram då ett viktmått som skulle kunna motsvara procenten i kokain. Så att man vet att det är ett enkelt fälttest att ta reda på hur pass rent kokainet är. Jag värderar det inte, jag säger inte att det ena eller det andra. Jag konstaterar bara att i de här chattarna så står det att man vill kunna koka det. Och det betyder någonting. Ja. Men det skulle kunna vara också just för att se, om jag förstår det, halten alltså i det. Korrekt. Ja. Och vad kan du säga lite om halter? Det beskrivs ju också i din promemoria, men lite kort om normal halt och vad som skulle vara högre halt och så vidare. Ja, men man kan väl konstatera att i de här chattarna framförallt så är man ju angelägen om att få en halt. Och det man ska veta med kokain är att det går inte att få 100% rent kokain, utan det starkaste kokain man kan få det är någonstans runt 96-97% av kokain, hydroklorid. Den trenden som man har sett sista åren är ju att man föredrar starkare kokain. Och då menar jag alltså kokain som ligger plus 80%, 80-90%. Det är det man är ute efter. Allt någonstans, allt ner till 70-75% är väl okej. Men jag tror att idag så med tanke på hur pass mättad marknaden är och de konkurrensfördelar man vill ha så vill man nog kunna ha så pass rent kokain som möjligt för att eventuellt kunna banka det eller alltså späda ut det. Så att jag tycker de resonemang som finns i de här svarar ganska väl emot den bild som jag har.
om man skulle ha 1 kilo kokain med en plus 80% av, hur mycket kan man få ut av det sen i, om man då spär ut det som du säger? Ja, alltså det är ju återigen alltid frågan om tillgång och efterfrågan och hur liksom man resonerar när man säljer ut kokainet. Det finns ju gatukokain som säljs som är 30%. Men jag skulle nog säga att i dagsläget så skulle gemene man kanske uppfatta det som ett dåligt kokain. Utan man har fullt möjligt att kunna späda det både en och två. Det går att göra det 3 gånger, men då tror jag att man får svårt att kränga ut sin produkt. Så att åtminstone en spädning, och då skulle man ju kunna få ut dubbla mängden utan problem. Ja. Och det här som du sa med att testa renheten, och för den som kan det, var ett enkelt förfarande så att säga, det här som du nämnde, att hur man skulle kunna se det här genom att koka det och så vidare. Alltså det är inte enkelt. Man behöver veta vad man gör. Men man gör helt enkelt så att man försöker ha en så fin kalibrerad våg som möjligt. Och så väger man upp 1 gram kokain. Vi tar ett exempel. Prick 1 gram kokain. Sen tillför man då bikarbonat och vatten. Och sen så kokar man det där. Så får man en separation. Där man så att säga frigör kokainbasen. Och sen så när kokainbasen är borta så att säga, separerad, så väger man det. Och har man då exempelvis 0,8 gram kokainbas kvar, då skulle man kunna tänka sig att kokainet är ungefär 80%. Så att det är liksom en grovhuggen formel för hur det där funkar. Men det bygger ju på att man har gjort det och att man vet vad man gör. Och sen är det ju som sagt, var det ju inget exakt heller, inget exakt mått, utan det är ett enkelt fälttest. Och ditt intryck av de här chattarna då, när man ser till prisuppgifter och kontra den produkt som man pratar om, korresponderar det med varann eller något som avviker där, tycker du, som gör att man kan ifrågasätta om det här stämmer då? Nej, det korresponderar. Sen ska man veta, det är därför jag brukar inte ha papper med mig när jag går in till rättegången. Men jag var faktiskt tvungen att göra det nu. Därför att när jag skrev den här promemorian så var det på basis av de prisuppgifter som är angivna i promemorian. Var på basis av en CAN-rapport som hade 2019 års prisuppgifter, och precis nu i veckan här så kom ju nya Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysningsrapport då, och där innefattar man ju då priserna för 2020, och det här gör då, och nu bara rabblar jag några exempel, men det gör ju att de prisuppgifter som jag har angivit i min promemoria måste ju justeras, eftersom det här handlar ju om 2020 till stor del. Och det man väl kan konstatera rent största allmänhet, det är ju att priserna har gått upp. Och det tog jag även höjd för när jag skrev den här promemorian, att det var ungefär det man kan förvänta sig med tanke på pandemin och lite svårigheter med logistik och så vidare. Men tar man då ett exempel, medelvärde för kokain kilopris, så hade jag i mitt PM angivit 360 000 som ett medelvärde, och det var ju då direkt så att säga från den här rapporten. Och när man tittar nu för 2020 så pratar man om 460 000 som ett medelvärde. Jag har sett prisuppgifter i den här chattarna när man pratar om kilopriser på 410, 415, 420 000. Så att det stämmer ganska väl så att säga med vad CAN nu uppger i sin prisrapportering kontra vad som finns informationsmässigt i de här chattarna. Så att jag vet inte om jag behöver gå igenom alla korrigeringar. Det finns ju möjlighet både för åklagarrätten och försvaret att ta del av den här narkotikaprisutvecklingen i Sverige, där man kan se så att säga vad. Och så att ni förstår vad den här rapporten står för, så är det ju då poliser runt om och andra källor som rapporterar så att säga prisrapporteringar in, som man samlar och slår samman, och så gör man ett medelvärde, både ett medelvärde och ett medianvärde. Så att där finns det. Men man kan säga, konstatera över hela linjen att det har blivit 20-25% dyrare under pandemiåret. Ja.
Och vad är ditt intryck annars av när du har läst de här chattarna? Vilken nivå som de här som ägnar sig åt det här, vilken del i kedjan är de? Ja, det är ju grossistnivå, alltså det är införsel och grossistnivå av det som jag har kunnat läsa då. Att man har så att säga kontakter, internationella kontakter, och man tar in partier. Finns det någon nivå som är högre upp än så, eller kan du ha någon, om man beskriver de olika nivåerna, vad som finns i narkotikahandeln, går det att säga något? Ja, men det är ju producentledet då i sådana här fall, alltså där det produceras och där så att säga internationella smugglingsligor där man så att säga för in stora kokainpartier från exempelvis Colombia och stora cannabispartier från Marocko. Och sen så hamnar ju det mesta hamnar ju ner i Spanien. Spanien och Holland där är ju som är de stora knutpunkterna för införseln då till Sverige så småningom. Ja. Och det har du beskrivit lite i din promemoria. Kan du säga vad det är för något som gör att just de två länderna blir centrala för införseln? Ja, men det handlar ju om det geografiska läget, men sen handlar det ju liksom också om vilka olika typer av kriminella nätverk som väljer att operera i de olika länderna. Så att i Spanien exempelvis så finns det ju representanter då för både så att säga internationella kriminella nätverk, men även då kopplingar emot svenska aktörer. Och då funkar det ju så, det kan ju vara på lite olika sätt. Alltså antingen har man en direktkontakt med någon koordinator som finns i Spanien som i sin tur har kontakter med ett antal olika kriminella nätverk där man så att säga kan handla och man kan jämföra och försöka få loss partier och till olika priser och så vidare. Och sen kan ju införseln då till Sverige se lite olika ut. Det kan ju vara antingen att man köper på plats där nere och sen så får man ta ansvar för att ombesörja transporten till Sverige själv. Eller så kan man köpa ett parti där nere med transportförsäkring och då har man ju... Då får man betala mera pengar, men då har man försäkrat partiet så att om du åker dit i tullen eller av polisen lyckas ta det så får man ett ersättningsparti helt enkelt. Eller i vart fall så blir man inte skyldig några pengar. Så att det kan ju se ut på lite olika sätt. Om man då skulle ta in, låt säga då cannabis hash till exempel från Spanien till Sverige. I en transport då, hur mycket personer behövs det för en sån, för att organisera något sånt? Ja, men det ser ju också lite olika ut. Alltså ofta så har ju de som är koordinatorer på plats i Spanien då, de har ju helhetslösningar så att man har en transportlogistik på plats där man har lagerhållare. Sen har man färdiga lösningar för hur man packar in det här och hur de här transporterna ska gå. Och sen så har man kontaktpersoner på plats då i Europa, runt om i Europa eller i Sverige. Som då helt enkelt koordinerar det här. Och sen så löser man det på ett ganska enkelt sätt. Alltså det transporteras in så det... I grunden så är det ju ganska personalkrävande, men själva så att säga genomförandet när man lastar det på lastbil och sen skickar upp det, det är egentligen ganska okomplicerat. Så att det är ganska snabba led så att säga från att partiet skickas iväg till dess att det tas emot. Ja. Så att om man vill göra en sån införsel, alltså att man köper upp ett parti, då finns det personer som erbjuder, om jag förstår det rätt, den tjänsten. Ändra att du sköter din transport själv, men att du kan också få det via någon annan som garanterar transporten. Eller att du, om det går om intet så skulle du få ersättning för det i så fall. Det är korrekt. I de här chattarna, har du sett några bilder också? Har du fått del av något sånt material? Eller bara... Ja, men jag, framförallt har jag sett lite bilder på kokainblock, alltså det som kallas för bricks, tegelstenar. Alltså kokain idag internationellt förpackas ju enligt två modeller. Antingen så är det i block, bricks, som de oftast kommer när de kommer från Sydamerika. Sen finns det en del andra kriminella nätverk som jobbar med så kallade svälja kapslar. Men när det kommer original från Sydamerika så är det ju oftast i form av block.
Och sen har jag sett lite såna här förpackningar på Cannabis Hutch då, som också hade någon form av papperslappsmärkning på något liknande. Men det är det jag har sett. Ja, och bricks då, du sa att det är som block. Vad är det, olika vikt på sådana block då? Nej, de väger ett kilo ganska precis. Jag kan aldrig erinna mig att jag har sett något kokainblock som inte har vägt ganska precis ett kilo. Hur brukar det vara förpackat? Finns det, ja, det är också lite olika, men ofta så är det ett antal lager med plast. Alltså närmast själva pulvret så kan det vara liksom lite tunn plast eller cellofan eller något liknande. Och sen utanpå det så brukar det vara ytterligare ett lager med gummi eller svart eltejp eller något liknande. Och sen brukar det vara ytterligare ett lager med brun packtejp längst ut då, så att man får liksom ta sig igenom flera lager. Och det fyller ju två syften. Det ena syftet är att man tror att det ska kunna hindra kokaindoften från att komma ut och försvåra för hundar. Det andra handlar ju om att man ska förhindra väta eller annat att komma in mot kokainet för det fall att man väljer att lägga det i en bensintank eller i en vattentank eller något. Så det har två syften. Dels skydda produkten från väta utifrån och förhindra doft att komma ut. Sen tänkte jag ställa några frågor utifrån några konversationer. Bara, jag vet inte om det kanske, jag har dem, jag har ju sidhänvisningarna med, om jag också ska ta upp det på skärmen så att alla ser möjligen. Gör det. Korta upp det. Nu ska vi se om vi ska kanske förstora. Men första konversationen i varje fall, det hänför till åtalspunkten 1.1b och sidan 44 i den PowerPoint interna sidnumreringen där. Och du har ju varit inne på det själv och sagt det här med koka. Men när man säger vad kokar i jag 7? 85 säger de, men jag har inte kokat den. Tror du 85? Vilken sida är vi på? Det är bra med hänvisar. 44 i det som är kopplat till åtalspunkten 1.1b. Och om du bara kommenterar, du har ju varit lite inne på det, men när man ställer den frågan om vad kokar i A7 och sen ser man 85. Ja, men då är det ju ganska... Då är, just den här tror jag inte att jag hade sett förut faktiskt. Men det här blir ju för mig ganska tydligt. Vad kokar i A7? Alltså vilken halt har då Emporio Armani 7? Alltså kokainblock som är loggat med den loggan. Då. 85 säger de. Alltså 85%. Men jag har inte kokat den. Och då är det lite så här, tror vi, gissar vi på 85%. Och då säger någon att öppnar det och bryter, då vet jag om den är bra eller inte. Jag ser det direkt. Och det är ju imponerande om man kan se halten genom att bryta i kokainblocket. Det är mer än vad jag klarar av i alla fall. Det här är ju tydligt att här vill man veta så att säga vad det är för procenthalt. Man pratar. Och det här med att man bryter, är det också något som är vedertaget? Eller? Ja, alltså det finns ju en uppfattning om att man bara genom att kunna titta eller bryta eller känna eller lukta skulle kunna gissa sig till vilken procentsats det är. Och jag tror, det är möjligt att det finns någon som har den kunskapen, men jag har inte träffat på någon. Däremot så kan man kan ju få en uppfattning om det, konsistens och köparna längst ute på gatan är ganska känsliga för just det här med utseende, lukt och konsistens. Det behöver inte egentligen ha så mycket med procentsatsen att göra, utan mer att det kan vara liksom en känsla för produkten. Så. Och sen är det kopplat till samma åtalspunkt sidan 57.
Jag går ner här så att du ser. Det som står här, Fendi, vi har ju köpt den förut, minns du? Ska vi ta den omgjord? Och då tänker jag det här med omgjord, ja det är Fendi då, men omgjord, vad som, vad det skulle betyda. Ja, det kan ju vara då att då är man tveksamma för att... Nu får du prata in i mikrofonen, ursäkta. Förlåt. Då kan det ju vara så att man uppfattar en tveksamhet om det är så att man uppfattar att det har skett någon form av förändring med den här produkten som gör att man riskerar att den har blivit utblandad eller försämrad på något sätt. Så det är så jag tolkar det. Och sen vidare så är åtalspunkten 11G, sidan 8. En konversation där det skrivs då att den är helt smulig. Men den kokar bra, jag har inte öppnat den. Och att man ska öppna den imorgon då. Men det här med att den är helt smulig, vad betyder det för någonting? Ja, det återigen baseras ju på att det finns en gängse uppfattning att ju hårdare kokain är, desto mer fast form den är i, skulle då betyda att den är högre kvalitet. Vilket jag kan informera om att det behöver inte alls vara så fallet är. Men det finns en gängse uppfattning om att det ska vara hårt, det ska vara pressat, det ska vara stenar som man brukar säga. Och det nämns ju inte här då, men i andra chattar att pressad bricks, vad betyder det för någonting då? Ja, det är då kilosblock som är hårda så att säga, som är väldigt hårda i konsistensen för att de är hårt pressade. Ja, och det skulle då som det skulle tolkas det, som bättre. Ja, det tar man som inteckning för att det är en bättre kvalitet. Och sen är det på sidan 9-10 i samma, kopplat till samma åtalspunkten om powerpointsen där. Där skriver jag, bricka är klar, fick den nyss. Ser den bra ut? Nej, jag har inte knäckt den. Men luktar bra, han garanterar 90%. Den är kokad. Om du kommenterar det som sägs där då. Ja, att här har man fått någon form av löfte eller garanti att det ska vara då över 90% av kokainhydrokloriden då, att den ska vara kokad, så att det ska vara klart att det är så pass stark kokain. När man säger att jag har inte knäckt den, vad avses där? Ja, det beror ju, det säger man ju återigen då, att man har liksom inte, man har inte knäckt blocket, man har inte slagit av blocket eller tagit bitar ur blocket för att liksom bedöma hur konsistensen är då. Utan blocket eller brickan är intakt. Ja. Och sen är det på i samma flöde där, sina 9-10, så skrivs att en kille ville ha en 1 kilo 70%. Vi kan ta en hel och göra den 1,4 eller 1,5. Vad är det för något som man pratar om där då? Ja, då tänker man sig ju naturligtvis att man köper in, om det är en kille som vill ha 1 kilo 70%, då tänker man ju att man köper in ett kilo som är högre procentsats, och så bankar man ut det eller spär ut det och får då helt enkelt ut mera produkt av det kilo man köper in. Ja, så att då skulle det kunna bli 1,4 kilo då istället, eller 1,5? Ja, korrekt. Mm. Och sen är det åtalspunkten 1-2-D och sidan 6. Där det då sägs 310 för laddet, hjälp med att sälja, kokar 0.7, 60-70%. Och då är det återigen, du har ju kommenterat det här, men man pratar om det med kokar 0.7, 60-70%. Om nu återigen bara vad det skulle stå för då. Ja, men det är ju som jag tolkar det då, att man kokar helt enkelt det här kokainet och omväxlar om det till fribas då för att få reda på vad det är för procentsats. Så i det här fallet så uppfattar jag det som att det finns en viss tvekan kring ett 70-procentigt kokain, så alltså att man är, ja,
Jag tycker det, alltså, generellt sett att det framgår ganska tydligt att man är intresserad av att, att egentligen få händerna på så stark kokain som möjligt. Om det sen beror på att man har tänkt att liksom spä ut det för att tjäna mera pengar, eller om det är så att kunderna då de facto efterfrågar starkare kokain, att det så att säga är en konkurrensfördel i slutändan, det låter jag vara osagt. Ja. Och sen är på sidan 10, och det har du varit inne på, men att fick en LV för 320, de sa 70% pressad brick säkert, kokade den innan. Och att det då skulle inte vara bra då helt enkelt. Men sen står det också, men du kan säkert släppa den så den är, men inte blanda den med mix och pressen. Kan du beskriva vad som, vad för något man pratar om där då? Ja, LV är väl förkortningen för Louis Vuitton då, som är loggan, och 320 000 för ett kilo är ju ett bra pris. Men det ser man ju då att det braiga priset beror ju såklart på att det är svagare kokain. De säger att det är 70% kokain. Och då menar man på att då har man säkert mixtrat med det här och pressat det hårt så att det ska framstå som att det är bättre än vad det är. Och då säger man koka den innan, det vill säga att gör inget köp innan man har kokat så att vi vet, så att vi inte åker på en blåsning här. Och sen så tolkar jag det som att man ska, ja, man vill passa sig för det här så att man inte liksom förlorar pengar och köper någonting som är citat bajs. Ja. Yeah. Och sen den sista, det gäller en frågeställning om det här rör sig om narkotika eller om det kan röra sig om någonting annat. Åtalspunkten 1.1e, där det är en konversation där man då säger att han sa att vi skulle få billigare saker av en annan. Så hans snubbe sänkte om man tar 20 styck till 21, om man tar 10 styck 22 lax eller LQX som det står där. Vad är din tolkning? Rör det sig om narkotika eller någonting annat man pratar om här, i och med att man nämner saker och ja, eller eventuella prisuppgifter och så vidare? Den här har jag faktiskt lite svårt att tolka, så att jag tror att jag avstår från att spekulera kring den här. Det skulle kunna innebära en mängd olika saker i mitt huvud, men jag avstår från att spekulera kring den. Okay. Det är inget som du direkt ser att det här skulle kunna vara relaterat? Alltså är det narkotika så är det möjligtvis att man skulle kunna prata om tramadol, att man köper kartonger med tramadol, men annars, jag vet inte, det känns alldeles för osäkert, så att nej, jag passar på det. Ja. Jämfört med det övriga som du har tagit del av, har du känt någon tvekan där i det som du har läst i? Nej. Och som du skriver i promemorian om då? Nej, icke. Utan där korresponderade angivelser av mängd med pris och så vidare. Absolut. Okej. Ja. Ja, då är jag klar där. Tack. Marcus Svedlund. En fråga. Hej. Hej. Till vilket narkotiskt segment eller sort ska man hänföra varunamnet Haze, stavas H-A-Z-E? Ja, det är till cannabis. Ja, och vilken typ? Det kan vara både marijuana och cannabis hash. Det kan vara båda delar. Enligt den här promemorian som du har skrivit så har det hänt fört det till marijuana, men det kan vara... Ja, det vanligaste är att man pratar om det i anslutning till marijuana, men det kan också vara i anslutning till cannabis hash. Det finns olika, det finns haze, det finns lemon haze, det finns winter haze, det finns en massa. Och jag har hört det nämnas framförallt när det kommer till marijuana, alltså torkade gröna växtdelar. Men det kan även ha nämnts i olika sammanhang när det kommer till cannabis hash. Och då skulle det kunna vara det att just haze är ett varumärke på en speciell typ av cannabisblomma eller cannabisväxt som man sen då har använt och kultiverat och så småningom pressat om till cannabis hash. Men det vanligaste är att jag har hört det kring just marijuana. Ja, tack. Advokat Melke Michel, någon fråga? Ja, någon fråga hade jag här. Hej. Hej. Jo, du nämnde ordet crack och som du också hade skrivit om i ditt PM. Mm.
Och jag tänkte mer specifikt om du kanske i de här chattarna sett eller hittat någonting, alltså ett sånt ord, och att därför i anledning av det kanske återkopplade till, till att det skulle kunna vara. Nej, utan just det här, alltså som jag sa, det finns bara egentligen, som jag ser det, två syften med att koka, om koka in hydroklorid till fri bas. Och det ena är ju då att, att göra om det så att säga till att det ska bli en rökbar produkt. Det andra är att man vill göra den här fälttesten för att kolla hur starkt det är. Och som sagt var, jag sitter ju inte inne på svaret till varför det här, men jag kan ju ana genom det som har förevisats av åklagaren att det är väldigt mycket kopplat just till att ta reda på styrkan med produkten snarare än att man ska framställa något som är rökbart. Svaret är att du inte har hittat något, något ord som exempelvis crack i de här chattarna. Det är korrekt. Och sen så finns det två alternativ. Det andra alternativet som du nu var inne på, mm, har du i och för sig inte skrivit ner i din promemoria, är det korrekt? Det här med att man då vill kvalitetssäkra. Jag kommer inte ihåg om jag skrev det eller inte skrev. Nej, nej, det var bara nämnt om det här första alternativet. Ja, okej, okay, okej. Okay. Mm. Men att det skulle kunna vara det här andra alternativet. Absolut. Ja, det var bara det, tack. Gott då, Simon. Inga frågor. Och klar, ytterligare fråga. Nej, jag är klart. Nej, ingenting ytterligare. Då förut med dig slut.